För vilken eller vilka av vektorerna i figuren så gäller att absolutbeloppet av vektorn är 5. Och här så ser jag att man har ju i princip två stycken olika alternativ. Vi kan ju ta och räkna ut för alla vektorer hur långa de är. Annars så kan man ju ta och eliminera i alla fall några av de här så att man bara behöver räkna absolut beloppet på i alla fall hälften. Den här vektorn kan vi i alla fall säga att längden på den här inte är 5. För längden 5 det är ju därifrån och dit bort. Och den där är mycket kortare än 5 och x är, än, x är mycket kortare än 5 och den är mycket kortare än 5. Den där, ja den är troligtvis kortare än 5. Vi har också den vektorn som är då 1, 2, 3, 4, 5. Så den vet jag är 5. Och sen kanske t. Så jag kan ju räkna ut i alla fall absolutbeloppet på de här tre. Och jag kan ju börja med att säga det att absolutbeloppet på R det är fem längdenheter så där så tar jag klar med R i alla fall. Sen kan vi titta på absolutbeloppet av vektorn T. Och då tar jag och tänker mig att jag lägger ett ett origo här och så tänker jag mig då har 1 2 3 4 och 1 2 3. Så den här vektorn T kanske skulle skriva upp hur stor den är först. Jag skriver vektorn T. I koordinatform så är den då minus 1, minus 2, 3, 4. Och så sen 3 upp, så vektorn ser ut så där. Så absolutbeloppet av T blir då minus 4 i kvadrat plus 3 i kvadrat och kvadratroten ur. Det är då kvadratroten ur 16 adderat med 9. Som är lika med kvadratroten ur 25. Som är lika med 5 längdenheter. Så vektorn t är också 5 lång. Och då har vi tagit den och den. Och då kan vi titta på W. Titta först hur W ser ut i koordinatform. Tänk mig att jag lägger ett koordinatkryss där med Origo där. Och så sen är det 1, 2, 3 och 2 ner. Så den är då minus 3. 2, så där. Så absolutbeloppet av W är lika med då kvadratroten ur minus 3 i kvadrat plus 2 i kvadrat. Och det här är då lika med kvadratroten ur 9 adderat med 4. Så det här är lika med kvadratroten ur 13 längdenheter. Och det är ju inte 5 så svar här då. Vektorerna. Då ska vi se vilken vektorer det blir. T. Och R. Har längden. Fem längdenheter. Sådär.